Jag hoppas någon följde efter honom. Ja visst, mina ryttare och också dina båda vänner med mustascherna i en jeep. Oj, i så fall. Och vem ser bilen där? Det är min, hur så? Fort, fort kapten, kom. Ja, stopp. Det där är min bil. Den kan ni inte, det är min bil. Låt dem inte köra iväg. De stjäl min bil. Är du säker på att det är åt det här hållet? Ja då, det finns bara en farbar väg. Men jag fick inte veta hur kapten kom hit. Ja, det är både enkelt och komplicerat på samma gång. Men jag måste först berätta att... Titta, där är emirens ryttare. Va? Då är vi på rätt väg i alla fall. Förlåt, jag avbröt kapten. Ja, just det. Jag sa just det. Det var både enkelt och komplicerat. Du kommer väl ihåg att... Titta! Va? Ett dammmoln där framför oss. Kan det vara Müller redan? Nej, det är du Pontarnas jeep. Vi kör om dem. Ja! Jag är törstig. Ja, det är jag med. Jag vill ha glass. Ja, när vi kommer fram. Nej, nu. Jag vill ha glass med detsamma. Oh. Och så vill jag hem till pappa. Ja, där har du för glass. Aj! Och nu håller du mun. Och så sitter du kvar här fram, Abdallah. Nej, jag vill sitta bak, för du är dum. Jag ska tala om för pappa. Han är min pappa. Nej, vad säger du? Haha, jag har klipphuller kvar. Du ska få se. Vad gör du ditt busfriga? Jag kan inte styra bilen längre. Vi går över kanten. Vilken fin vurpa. Det gör vi om en gång till, va? Tyst. Det var bestämt en bil som stannar. Ge er, Müller. Nu är ni fast. Fast? Åh nej, inte än. Om ni kommer ett steg närmare så skjuter jag grabben. Toppen, precis som i gangsterfilm. Här har du en revolver till och skjuter dem med. Tack, Abdallah. Och ni där borta, kasta era vapen. Så ni ska kunna skjuta oss som ett par kaniner, va? Aldrig i livet. Vi behåller dem. Som ni vill. Men kom ihåg, så fort ni gör någonting misstänkt så skjuter jag pojken. Dra er tillbaka nu. Bort från bilen. Nå kommer ni iväg. Utmärkt. Den där bilen passar oss precis. Kom Abdallah, gå längre bort. Gå längre bort ni. Ska vi göra en vurpa till? In med dig där bak nu, så man får lugn och ro. Och ni andra, om ni bara skjuter ett enda skott efter oss så är den här vilda apan död. Har ni förstått? Vad tar du dig till? Stanna i bilen. Abdallah hoppar ur bilen. Det förändrar ju hela saken. Fort kapten, ta honom pojken.